Här har vi den sista utmaningen. Och jag tycker utmana Laura, för jag tycker alltid att det är så kul när Laura får göra saker. Jag känner mig lite sentimental kring den här sista utmaningen, men det är... Det är okej. Dubba hela filmen. Det vill säga, låt någon annan säga det du säger på filmen. Jag antar att du rör på munnen och någon annan säger orden. Typ. Lycka till med det! Jag har optimalt mycket att göra, så det är kul. Jag har en trevlig sanna framför mig. Potter update. Jag har precis börjat på sexan. Harry Potter. Den här veckan är nördig för Håkan Hellström på Bengans i torsdags. Och Simon Årsved, en grej som jag och Laura var på igår. Någon form av inspelningsgrej. Och för att jag är en fangirl, och det är det jag vill prata om idag också. Det här är någonting som jag och Julia har diskuterat ganska mycket. Hur länge är det okej att vara en fangirl? Just nu är det väl det närmaste ett fritidsintresse jag kommer. Typ konserter, signeringar, allting som hör till. Men hur länge kan det vara så innan det känns för mycket? Kommer jag växa ifrån det liksom? Eller kommer jag typ stå där 30 plus i sjömansklänning och vänta på Håkan i 6 timmar? Med tanke på att jag i år har gått på 18 konserter, 16 småspelningar, signeringar, whatever, och 27 festivalspelningar. Jag har ett register, ni kan se det någon gång. Det är alla konserter jag har varit på. Först är det en lista som är per band. Sen är det en som är per år. Och sen är det en som är uppdelat i kategorier. Alltså typ regelrätta konserter, festivaler och småspelningar. Ja, jag är inte ont. Det är kul. Jag bara känner när, om jag är färdig med det här. Vad ska jag göra med den tiden som blir över? Går det ens att växa ur någonting sånt? Jag antar att jag någon gång kommer att växa upp och sluta stå skakig på signeringar och sluta vara imponerad över att sen några senare känner igen mig och sluta köa för saker alldeles för länge. Fast just nu är det typ det som gör mitt liv ganska mycket värt, så jag vill inte riktigt sluta. Samtidigt sant är att om några år kommer det kännas lite för samtidigt. Jag tror att ungefär fram till typ 22 kan det nog vara. Nej, 22 kanske inte. Jag vet inte, 20-ish kanske börjar kännas lagom, så jag har några år kvar. Med tanke på att jag faktiskt bara är 16. Att vara fangirl är förbannat roligt. I alla fall. Så det är bra. Det är inte direkt hur jag skulle vilja byta bort emot någonting. Sen var jag på familjen igår också. Och det var jättebra. Konserter gör mig lycklig. Jag älskar Club Malto. Konserter är alltid så himla bra och så är det billigt. Och så får man köra inomhus. FTW. Jenny, vi ses imorgon. I'm not going to be able to do that.